Han lämnade Hammarby för spel i GIF Sundsvall och Allsvenskan. Ett val som Simon Helg inte ångrar. Det känns jättebra faktiskt. Vad har du fått för intryck av stan så här långt då? Nej, men det är en liten stad liksom, men väldigt fin måste jag säga. Stan är väldigt fin liksom, och det känns som att alla här är extremt trevliga. Som jag uppfattat än så länge, så vi trivs jättebra. Har du hittat någonstans att bo i stan? Ja, faktiskt, jag köpte en lägenhet nu för en vecka sedan ungefär, så det är på gång. Jag får inte flytta in förrän i juni bara, så det är en liten lång väntan nu, men det är fixat i alla fall. Grabbarna i laget, hur trivs du med dem då, killarna? Jättebra, det har inte varit något konstigt överhuvudtaget sen första dagen egentligen på Cypernlägret, så känns det som att de har tagit bra hand om mig och varit måna om att få in mig i gruppen. Jag är väl ganska lättsam som person också, så det har inte varit något problem. Är det någon du hänger lite extra med? Vi har varit ganska mycket hemma hos Sleeper faktiskt. Så där har jag spenderat rätt så mycket tid. Men det, som jag har förstått, alla hänger mycket med varandra. Så att man är väl lite överallt egentligen. Att det blev en flytt till Sundsvall för 22-åringen berodde bland annat på att han såg fina utvecklingsmöjligheter i sin nya klubb. Egentligen huvudanledningen är väl att jag kände att jag hade stått stampat där ett tag och inte riktigt kommit dit i min utveckling där jag skulle vilja vara. Och när jag fick erbjudandet från Giffarna så kände jag att fan, det här är ett lag som spelar en sån fotboll som jag tycker är attraktiv och som lockade mig väldigt mycket. Och så fick mig att känna att här kan jag ta de extra stegen för att fortsätta utvecklas. Så det var väl egentligen huvudanledningen. Tycker du att spelet som Sundsvall har då kommer att kunna räcka till i Allsvenskan? Ja, absolut. Det tycker jag vi har visat redan att sättet vi spelar på funkar väldigt bra i Allsvenskan också, inte bara i Superettan, utan jag tycker vi har bevisat det, att vi kan spela vår fotboll så som vi vill spela i högsta serien också. Vad är det som skiljer annars mellan Allsvenskan och Superettan, tycker du? Alltså, egentligen tycker jag bara det handlar om att Allsvenskan har lite mer rytm i sitt spel liksom. Superettan är lite hetsigare, och i Allsvenskan måste man, det är klart, man måste göra allting lite snabbare och ta snabbare beslut, och det är väl egentligen den största skillnaden. Simon, som mestadels spelat på mittfältet under den senare delen av sin karriär, har under försäsongen testats som anfallare. Nej, men det var kul absolut att testa på det. Jag har sagt det tidigare att det är en roll som jag tror jag kan passa bra i liksom. Så det tycker jag har varit väldigt roligt. Vad ser du som dina främsta egenskaper som fotbollsspelare, Simon? Alltså, framförallt tycker väl jag att jag jobbar mycket med min snabbhet liksom, utan det där jag lever mycket på, att jag är en snabb spelare. Sen har jag en väldigt god teknik också i samband med min snabbhet, tycker jag. Så djupet spelet och min teknik och snabbhet. Från Eskilstuna till Hammarby och från Hammarby till Sundsvall. Vad blir nästa steg för Simon Helg? Oj, det vet jag inte, men jag är ju här nu, får jag mitt bästa både för mig själv och för laget, och förhoppningsvis så kan väl det föra mig vidare ut i Europa sen, som såklart alla spelare drömmer om.